seglar ut, för dagen ska möta en vän, och vi ska få mat ut i magen. Veckoslut, det är löning i helgen, och vi går ut, kan ödsla men väljer ett lätt beslut, för menyn den är fylld av portvigo och starka grytor. Det blir thai igen. Det var ett länge sen som jag hade förmån att få möta upp min vän. Vi väljer en god thai-buffé med tofu och rödmustig sås och lite ris till förstås. Thai-buffé med loka, citron och en kaffe på maten. Och vi länsar väl allting på faten. Ja, det gör vi. Tabelraset, det liksom ingår i vår thai-middagsrutin. Arbetsro, för vi har ett bokslut att skriva ihop. Herr ja, nu fixar vi alltihop. Ett så effektivt slut på det gångna året. Sitter och njuter här efterrätt. En choklad med frukt och glass som smälter på fatet. På en thai är vi, och här kan vi förbli i timmar innan vi tar farväl, gör sorti. Därför valde ju vi. Tofu och rödmustig sås och lite ris till förstås. Thai-buffé med loka, citron och en kaffe på maten. Och vi länsar väl allting på faten. Ja, det gör vi. Tabelraset, det liksom ingår i vår thai-middagsrutin. Nu är det dags att gå, nu gör vi vår sorti.